Vällingby i nordvästra Stockholm är en av 59 platser som firar frimärkets dag. Ett litet konstverk och fönster mot nya världar. Ja, jag började samla frimärken när jag var 11 år och det berodde på att min farmor fick ett brev som ett frimärke som satt på det där det stod Helvetia. Och jag hade aldrig hört namnet. Det vet man inte när man är 11 år. Och då fick jag veta att det kom från Schweiz. Sen var jag såld för det här med frimärken. Världens första frimärke gavs ut i Storbritannien 1840. Sveriges första kom 1855, det senaste i förrgår. Det är de här då, fjärilar och så Vanå slott. De kom i torsdags, det allra nyaste. Enligt Sveriges filateliförening får frimärkssällskapen allt fler medlemmar. Även auktionssajten Tradera märker att intresset växer. Där har antalet försäljningar ökat ordentligt de senaste 2 åren. Frimärken är nu deras femte största kategori. Trots att vi skickar färre brev, eller kanske just därför. Vi har idag en ganska uppkopplad, datoriserad, ganska stressig tillvaro. Då tror jag många längtar tillbaka till någonting som är lite mer konkret, rogivande. Där man får sitta i sin egen lilla bubbla för en stund. Frimärket är alltså lärar om geografi, länder, djur och natur, vetenskap, ja, name it.